svedese e poi lo farò dopo in italiano. Jag ber att få hälsa Ers Majestäter och gästerna hit till denna lilla utställning som Svenska institutet har haft på turné ett antal platser i världen. Jag vet att drottningen redan har sett den en gång, så det här blir en repetition. Den handlar om våra innovationer. Visar hur duktiga vi är att uppfinna nyttiga saker som har berikat vårt land. Och den vi framförallt talar om de senaste årens innovationer, om hur innovation och design hänger samman. Och det som är baktanken med detta är att kunderna som en gång möter de här designade produkterna ska också känna att de är både trevliga, angenäma att ha kring sig. Det finns en avdelning här med röda borden, och det är framförallt samtida ting vi använder i våra liv. I nästa sal som vi strax går in i så finns det ett vitt bord som handlar om hälsa och medicin, och på sista bordet om teknik. Det är omöjligt att tala om de enskilda tingen. Det är ingen idé att jag gör det, finns inte på svenska, för vi borde vara redan bekanta med en del av de här sakerna. Jag vet inte hur många som delar det här, har köpt den tillräckligt många gånger. Det finns också en del designade produkter som är vackra att titta på och som fyller en funktion. Det är faktiskt en brandvarnare som man hänger som kökslampa och vad det var så i ett större land. För att inte göra det här alltför komplicerat nu så ska jag i detta rum direkt oss till nästa rum och in på det bordet. För det vi ser om hörnet när vi kommer dit, det är en pacemaker. E poi quando ha fatto il suo lavoro ritorna subito ritorna al suo posto, alla sua casa per caricare la sua forza e poi torna al suo giro. Nella prossima sala vedrete prima delle tavole bianche dove sono esposte delle cose soprattutto della medicina, e certo il pacemaker è la cosa, l'oggetto forse più interessante che vedete, ma ci sta anche un seggiolino per bambini, perché durante gli anni 50 e all'inizio degli anni 60 la Svezia ha lavorato molto per la sicurezza della macchina, e c'è una cosa che usate ogni giorno senza saperlo, che svedese, e la cintura più. E quella seggiolina si deve usare per la bambina, la mette la rovescia e sia un accidente, la bambina sopravvivere. E sull'ultimo posto ci stanno delle cose più tradizionali, devo dire. Vorrei informarvi che la chiave inglese che usate non è svedese, non è inglese, è svedese, è la nostra posizione. Si perde in 40 milioni all'anno, quindi un gran successo. Invece conoscete tutti i fiammiferi svedesi che sono anche sulla nostra vita. Ora facciamo così che continuiamo la nostra strada alla prossima sala. Non scusate per il potere di te. Much lower levels of sound and vibrations.